jag ska förklara vad 145 betyder i den här formen då. Så då ser vi, vad är 145? Jo, det är ju den vikt som kattungen har när till exempel x är 0. För om vi sätter 0, så då får vi 12 gånger 0 här och då får vi att kattungens vikt är 145. Så när kattungen föds så väger den alltså 145 gram. Så svar. Det betyder att kattungen vägde 145 gram när den föddes. Sådär.